Ja, det är fint. Välkommen då. Tack. Ja, du frågar, kan vi ta det här så här? Ja, det tycker jag vi kan göra. Ja. Det verkar bra. Ja, den här miljön, det är Operakällarens lilla provkök. Det är här vi experimenterar med nya rätter och sätter ihop nya kombinationer. Här på Operakällaren har vi på sistone intresserat oss alldeles särskilt för sallad. Vi vill hjälpa till att ta bort slentrianen kring salladen. Att den bara betraktas som en dekoration eller ett bihang. Vi tycker att salladen är en rätt. Grönsallad finns ju numera i stor variation. Escarole, chicorée. Och de här lansettformiga bladen som är särskilt knapriga och goda heter romänsallad. Och så andiv förstås. Men till sallad som förrätt kan man ju ta till alla möjliga ingredienser. Här har jag valt ut min komposition för dagen. Vi får se vad det blir. Jag börjar med att gnida skålen med vitlök. Det här är romänsalladen. Och färsk fänkål i tunna skivor. Några färska champinjoner, råa. En bit blomkål tar vi och bryter sönder i små buketter på det här sättet. En röd vacker paprika i strimlor. En liten aning tunt skivad lök. Hårdkokt ägg är alltid gott i sallad. Och till slut en liten burk sardeller. Ja, det var själva salladen det. Till såsen återkommer vi senare. När det gäller grönsaker skulle vi verkligen behöva skärpa upp oss lite grann. Tänk bara så mycket gott det finns. Men för tillagningen skulle jag vilja råda, ju kortare koktid, ju bättre. Men inte med tryckkokare. Purjolök hör till mina stora favoriter. Den kan vara väl så god som sparris. Kokt kall med vinägrettsås till exempel. Morötter är en billig grönsak. Men det gäller att laga dem gott. Det här är en metod. Till en början med skar jag morötterna i tunna skivor. La dem i en liten kastrull med helt lite saltat vatten. Doftar över timjan. En klick margarin. Och så får det hela koka under lock tills vätskan försvunnit. Simsalabim. Observera att morotsskivorna har inte kokats mosiga. På så sätt bibehåller grönsaken sin konsistens och sin karaktär.